Det har liksom blivit det rummet som fattades innan på något vis. Vi är ju här hela tiden nu. Man vill ju inte sitta inne på sommaren. Även om det blåser och regnar, det är inget kul. Men det kändes verkligen rätt när vi kom till Villa på Garden. Och tryckte att det är en sån kraftig konstruktion också. Det är som om vi har byggt ut. Vi är ute.